Kom en gång ni lyssnar. Jättebra killar. Mycket bra. Är det bra idag killar? Ja. Är ni sugna på att leka hockey då? Ja. Every time I see that gal, she always looks away. Hell, she always looks away. Vem har inte drömt om att spela hockey på fritids? Ja, på min tid fanns det då inte. Men precis det har Helsingborgs HC satsat på. Ett hockeyfritids. Med transport från skolan, läxhjälp och massa hockey. Ja, det ska börjas i tid, som man brukar säga. Hold on, baby. Baby, just hold on. Ja, det var en idé som kom från en av våra ledare i ungdomslagen här. Och den spann vi vidare på. Tjena, Richie! Hur är läget? Hoppa in. Har ni på er bältet, killar? Att inte behöva skjutsa mitt på dagen och den här biten, det är väl väldigt uppskattat. Och att man får de här timmarna extra som är fantastiskt för barnen att köra av sig. De tröttar på kvällarna. Det är roligast att skapa band med barnen och ha kul med dem liksom. Och i bussen har man ganska mycket tid med det och sitta och snacka och köta. Kommer du från Norrland? Ja, det gör jag. Har du träffat? Norska, eller? Nej, vi pratar inte norska där. Vi pratar svenska faktiskt, men... Vi spelar ju hockeyfritids. Och det är så himla kul, eller hur? Ja. Så vi ses på isen. Hejdå! I said, baby, just hold on. Ja, under hockeyfritids så... börjar vi ju med att åka ut och hämta barnen då. Det är jag och Tobbe som kör varsin buss. Så ja, börjar med att man åker ut och hämtar barnen och sen så hjälper ut dem på isen. Hur många stopp blir det? Det blir 5 stopp. 5 stopp. Ska vi göra oss klara eller? Det tycker jag. Se, du har ju någon specialjacka där. Du. Ja, jag har en fin jacka faktiskt. Har du en jacka jag kan låna kanske? Du, det har jag. En bussjacka kanske? Ja. En riktigt fin jacka får du. Nu är jag redo. Den satt som ett smäck. Hockeyfritids. Kör vi. Så här är våra fina HC-bussar. Oj. De är rätt nya faktiskt. Vi hade ett par gamla som vi bytte ut dem inför säsongen här. Så de är helt sprillans. Hur länge du var med då? Det här är min andra säsong i Helsingborgs hockey och i hockeyfritids då. Ja. Förra året så körde jag inte, utan då var jag på is som tränare. Mm. Men i år så har jag blivit lite mer ansvarig för det administrativa och sådär och kör den här bussarna då. Det här måste jag, du har ju stigit i rang. Ja, från istränare till busschaufför. Ja, exakt. Jag håller det, håller jag högre. Exakt. Men trivs du med det här? Ja, jag tycker det är jättebra. Det är skitkul. Hur många ska vi hämta nu då? Tror att det är 6. Ja, det är 6 stycken ska vi hämta. Ja. Spridda åldrar eller? Är det viss ålderskull? Ja, de flesta går i första eller andra klass. Så det, jag tror det är en som går i trean. Annars är det första eller andra klass. Ja. Men när ni åker, nu har du hämtat upp gänget här då? Ja. Vad brukar ni prata om då? Jag är lite nervös här. Jag ska hantera det här med barnen här. De brukar vara ganska... Det är mer problem åt andra hållet. Då får de inte prata. Okej. Jag hoppas att de bjuder på sig själva idag också. Ja. Även fast att de inte är nervösa för att du är här. Ja, men då behöver det inte vara något speciellt. Jag behöver liksom mjuka upp stämningen. Nej, det tror jag inte. Ja, det känns tryggt. Det känns tryggt. Det blir spännande. Det är nervös känner jag. Någon tror att jag är Leif och Billy, det blir. Tjena grabbar. Tjena. Fredrik heter jag. Det är Pontus. Tja Pontus. Det är Otto. Tja Otto. Läget. High five. Är ni laddade?
Va? Ser ni fram emot hockeyfritids? Vad är det roligaste med hockeyfritids? Att tackla Pontus. Och tackla Otto. Vad? Ja, vad är det som är roligast att vara där? Är det polarna eller att spela hockey eller fika? Kompisar. Polar, ja, man brukar säga så i Norrland. Jag vet. Kommer du från Norrland? Ja, det gör jag. Har du träffat? Pratar norska eller? Nej, vi pratar inte norska där. Vi pratar svenska faktiskt, men... Har du hört någon från Norrland prata? Du är pensionär. Ja, det är inte, så, inte långt ifrån. Det är en bra fråga. Det är några år kvar, men... Har du några fler frågor? Nej, faktiskt inte. Det var en riktig positiv busstur man fick åka. Man är pensionär och har ful frisyr, tycker jag. Varför du? Oh, tack. Varför du? She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. Min bag är väl där inne. Midnight's getting closer when I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit country. Yeah, she's my country girl. She's a little bit country. Men hur länge har du varit tränare då? Ja, det är, jag har slutat att räkna. Jag har ju varit aktiv i föreningen sedan början av 80-talet kan man säga. Ja. Och sen har jag varit lite pauser och sen har jag som ledare och tränare i hockeyskolan har jag roddat i 25 år i alla fall. Ja. Sen så tog jag då över hockeyfritids 2020, 2019 där. Så det har blivit några år ju. Men jag kände ju det att det blev ett kall för mig. Ja. Sen älskar jag ju hålla på med att just lära ut. Men jag känner ju det att det är en viktig del i den sociala biten att få barnen och inte... Absolut. Inte hamna fel. Nej. Det är ju prio ett i mina ögon. Nu ska vi se, nu ska vi få upp den här knuten här. Rooster crows for days. And every time I see that gal, she always looks away. Hell, she always looks away. Hold on. Baby, just hold on. Jag kände ju där inne ändå, du är ju väldigt nära. Ja. Barn och ungdomar. Ja, det är visst. Så är det ju. Och ja, det är det viktigaste av allt. Ja, det blir några timmar här. Ja. Det blir några timmar. Ja, det blir det. Det blir det. Det blir det. Men det ger ju en så jättemycket här inne. Bra! Hela vägen. Och så fem igen. Men jag funderar en grej här. Det är bussar som hämtar barnen, det nämner någon åker taxi. Det kostar ju det här. Hur finansierar man allt det här då? Ja, ja, såklart. Det är kostnader. Dels är det terminsavgift för de här barnen som är med. Så det är ingenting som är fritt så att säga. Utan det man anmäler sig per termin. Sen har vi också partners som är med och går in i de här projekten och stöttar specifikt hockeyfritids. Ser man det till en vidare är väl att vi ska kunna köra det fler dagar i veckan kanske. En av delarna och sen kanske ytterligare få med, vi har inga tjejer just detta året, vi har haft tidigare men gärna involvera fler flickor och tjejer i det här så att någonstans där är vi väl för utökade, känns det som att det är det som är framöver. Men vem sköter allt med Mellis? Mm. Ja men där har vi ju en Mellis-tant som vi brukar säga. Jag är också en glad pensionär som är här två dagar i veckan och fixar och plockar fram och ja, men umgås med barnen också och tycker ju det är fantastiskt alltså. Så att det är nästa steg efter isen är Mellisen och då väntar Harriet där helt enkelt. Yeah, they're always going down. Hold on. Nu så, här kommer mina små tingar. Ja. Hej Hugo. Back where I belong. Nu har du gjort det här sedan 2019. Ja, det har jag. Varför gör du det här? För jag tycker det är så kul med barn. Ja. Och jag är pensionär
Och ja, jag tycker jag har två dagar i veckan med detta. Två eftermiddagar, tisdag och torsdag. Det tycker jag är fantastiskt. Ja. Ja. Så jag vill ha detta så länge jag kan. Ja, vad härligt. Orkar, ja. Och jag tycker det är roligt med barn. Ja, vad får du för connection med barnen? Ja, jag får jättebra. De är så goda. De är det verkligen. Jag är som en liten mormor eller mor och lite så bland dem. Och jag förstår att tisdag och torsdag är favoritdagen på veckan. Ja, det är det. Det är de man längtar till. Ja. Som tack för att jag har fått vara här, hänga med er idag och er fina verksamhet, så vill ju vår fina partner till Hockeybundet Gensidig Försäkring ge er en check på 10 000 kronor till Hockeyfritids. Så att ni kan fortsätta bedriva den här fina verksamheten. Så tack Gensidig Försäkring och lycka till i framtiden med er verksamhet. Det har varit en fantastisk eftermiddag, va? Ja, Daniel, allt från bussen till isen till Mellis. Ja. Och barn, hur har ni upplevt den här dagen med filmning? Bra, fast dåligt i skolan. Jaha. Men det så kan det vara ibland. Vi tackar så mycket. Det har varit fantastiskt kul att ha det här. Ja, grymt kul att vara här. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Och stort tack till ljuskillen som vi anställt. She's a little bit crazy on the weekends, dancing in her red dress, and I love the way she looks in my eyes. And I feel it like midnight's getting closer, and I just wanna hold her in my arms till the sun comes up. She's a little bit crazy.